vänsterbacken Marie Wik som ska lyfta pokalen mot skyarna här om en liten stund. Pokalen upp mot skyarna där alltså, Marie Wik, kaptenen i Tiller, mästare i F16-klassen. Ja, som ni förstår så hade vi inte ingen efter matchen intervju där. Hade lite tekniska bekymmer. Vi går vidare till nästa match här helt enkelt. Under denna första finaldag på Gamla Ullevi. Femte matchen står på dörren här. Det är matchen mellan Texas Soccer Club och Brama pojkarna i P13. Dallas Texans har fem titlar i olika ålderskategorier genom tiderna här i Gothia Cup. De ställs här mot den överlägsna maratontabellledaren Brama pojkarna. De har 28 segrar genom Gothia Cups historia i olika ålderskategorier.
Snart redo att starta den här femte finalen för dagen. Brommapojkarna mot Dallas Texans. Detta Brommapojkarna som alltså tränas av Olof Mellberg och bland annat innehåller hans son John Mellberg som spelar i nummer 7. Brommapojkarna som sagt, 28 titlar har föreningen i Gota Cups historia. Det är de överlägset bäst med. Närmsta lag är AIK med 13. Dallas Texans, de har tagit 5 titlar genom Gota Cups historia. Dallas har ju spelat 2 matcher idag för att ta sig till den här finalen. Först klockan 8 i morse, nu var det kvartsfinal. Då vann Brommapojkarna med 4-1 mot Halmstad. Och sen slog de San Francisco Seals med hela 6-0 i semifinalen vid 1-tiden idag. På Gröna Vallen, nu på Gröna för final. Det gäller Dallas. Även de då 2 matcher förstås. Slog Paris Gilo från Mexiko med 3-0 i kvartsfinalen och sen tog de Häcken med 4-1 i semifinalen på Valhalla i lunchtid. Dallas har hittills mäktat med 25 mål under turneringen, släppt in 5 stycken. För Brommapojkarna är det ganska så förkrossande målskillnad. De har gjort 46 mål, släppt in 1 på 8 matcher. Och de har en riktigt överlägsen vass målskytt i Jadel Anga. 18 av de 6 målen. Och han spelar med nummer 10. Spjutspetsen där. Håll ögonen på honom.
Han får bollen här. Kanga. Nummer ett, Laia Brumen i Dallas-målet, inte jättenöjd med det första agerandet under matchens första minuter här. Tidigt här alltså för Brommapojkarna. Vi har en av morgondagens finaler helt utfylld också med deltagarlag. Hammarby kommer att möta Lerum i F15-finalen som spelas klockan 11 imorgon. Lite på frammarsch. Och så får de den första hörna. David Ordóñez springer ut och ska ta den här. Får Leo Cavallius sin första bolltouch i matchen, målvakten i Brommapojkarna. Yta för Ludvig Torell. Och tre missnöjt här hos Laia Brumen. Dallas målet. Pekar och gestikulerar. Vill ha sina försvarare i lite andra positioner där. För Vinlöv. Den blir inte alls dum. Här kommer de två mot ett läge. Dallas Texans. Här är det friläge blir det till när det är faktiskt offside. Tyckte ändå det såg ut som det. Nummer 11. Kan Inanoglu. Han slutar ändå. Eriksson, nummer två, här till Ludvig Torell, tillbaka till Mohamed Bangoura. John Mellberg där, nummer sju, tränare Olofs son alltså. Och så är Oskar Reinholdsson där för Brommapojkarna.
Hernandez. Kanga. Det är riktigt fina fötter på Kanga. Han kom ju runt där väldigt bra och då tvingas Dallas Texans till den där oschyssta tacklingen. Tar på sig frispark där. Hagen Weish. Kanga visar hur farlig han är med bollen. Han ställer sig också resolut vid bollen här. Fast besluten att ta den här frisparken. Har man gjort 18 mål den här Gota Cup-veckan så kan man ju inte riktigt sno såna här lägen. Och en sån målskytt. Han trycker dit, den går i undersidan stolpen, ribban menar jag. Och det är ju en redig rökare han får på där, Jardel Kanga. Där är han ju lite turberoomen. Texas målet. Jesus, vilken fart han fick på den där frisparken. Åtta minuter spelade och matchens klart bästa chans det där. Reynoldsson. Visar lite för mycket av bollen där för Weish. Reynoldsson är lite ensam här nu. Har Mellberg. Kan ju inte hitta honom bakom de här två Texans-spelarna. Kanga. Fint mot Mellberg. Mellberg breddar ut. Lite under press här. Dallas Texans behöver komma loss med bollen men det lyckas de inte med. Resolut den här gången från Andreas Luxemburg. Så bollen in till Torell. Mellberg. Det här Jorge Morgado. Fyra. Bollen är inte alls dum heller från Dallas Texans. Kan sticka upp lite grann på såna här kontringar men det är ju BP som dominerar bollen och hav. Styr spelet. Där har vi frisparken igen. Han är nog på den på nedvägen där. Brumen. Gör att han inte dimper ner perfekt där för BP-spelare. Hörna nu då till Dallas Texans teamutspelare. Guy Michele får till det inkastet. Klassen vanns förra året av baskiska Antigoko mot Curver Coaching från Tunisien. Antigoko är också det laget som Xabi Alonso, härlige mittfältsmaestron, en gång representerade. 1995 var han här under Gotia Cup. Då
Fick han vara med och förlora mot Brommapojkarna med 4-0 1995 alltså. Det står väl att se om någon av spelarna i de här två lagen kan komma att spela VM för noll någon gång i framtiden. Eller få landskamper åtminstone. Kanga här då, väldigt ensam men han fortsätter driva framåt. Vi har ju sett hans vänsterfoten är giftig och nu dribblar han sig förbi och drar på, får med sig ytterligare en frispark. Den här gången är det Biden Nazari som får spela honom. Frisparken i högerfotsläge. Så då är det inte Kanga som står där. Från snarlik distans. Vem kan det bli som tar den här? Torell står vid den. Nummer 6, Ludvig Torell. Ja då, det är oerhört läckert. Väldigt fint välplacerat av Ludvig Torell som ger Brommapojkarna ledningen. Och de blev ju förvarnade i den förra frisparken som Kanga drog rätt i ribban. Nu är det högerfoten från Torell som talar. BP har ledningen efter 13 minuters spel. Ja, han är ju chanslös. Elijah Baruman. Sexens målet. Prick skjuts in. Inte fram till Kanga. Istället kan Valdes blocka upp. Vinlöv, Valdes. Mellberg. Han kom ju faktiskt loss där. Fint teknik på lite yta. Målskytten Torell. Valdes. De växlar ju upp allt mer och mer här VP. Väldigt samspelta. Snabb på att flytta boll. Ibland lite väl övermodigt kanske. Lukas Bergvall tappar den. Vad kan Dallas skapa här då? Dribblingsräd som leder ända fram till en hörna. Detta från Jorge Morgado. Att de här gillar de här lägena. Han får komma rätt vänd. Dra till med vänstern. Dallas tvingas täcka ut i hörna. BP var ju senast i finalen i den här ålderskategorin 2015 och det blev förlust mot Malmö FF med 3-1. Tre års väntan på lite revansch, inte mot Malmö. Finalrevansch. Thank you.
för lång tid som är bollen där. Jason Wanya. Morgado. Morgado fortsatt. Dallas kombinerar sig igenom här, inte riktigt. Reinholdsson rensar. Kaja sätter fart mot Mikaeli. Så jobbar de ju riktigt stenhårt här. Kanga förtjänstfullt tillbaka på egen plan halva. Reinholdsson uppgiven naturligtvis, den där bollen. Den har han framför sig och betydligt hårdare och längre slagen. Men så slarvar sen Ordóñez. Bollen tillbaka då i Reinholdsens ägo. Ring. En effektiv metod i många år, och Reinholdsson har ju till och med tur där, för han tar sig förbi. Fortsatt Reinholdsson, ska han ge 2-0 till BP. Reinholdsson, och då är Berumen där. Anfallet är inte över. Här är Valdes. Den är inte Kanga. Mellberg, kan han gå på skott? Får inte tag i den, istället bollen till Jason Wanya. Kagli. Där går Mellberg in starkt. Hela pappa Olof. Jobbigt där för Andreas Luxemburg. Den blir väldigt lång också för Dallas Kaninanoglu. Men Hanna fixar den i alla fall. Gällande minuter här på Gamla Ullevi, den här P13-finalen. Där BP alltså har ledningen med 1-0. Läckert, läckert frisparksmål av Ludvig Torell. Dessförinnan så hade ju även Jardel Kanga träffat ribban i en frispark i inledningen av matchen. Slår den fel och så får han den tillbaka ändå av Vinlöv. Han läser den bra. Kanga vinner tillbaka där då. Där var det viktigt att BP ber man i vägen, och sen så slarvar de igen här. Men skottet är inget vidare. Från Joel Alaman. Hittat spel lite mer här, Dallas Texans, efter en ganska så jobbig inledande kvart.
Mål har de inte för sitt besvär än. Så tar den där väldigt jobbigt. Ricochet väldigt nära där, träffar bollen rätt i ansiktet. Var det Vinlöv? Del publik här på kvällskvisten ändå, på Gamla Ullevi. För att se den här och den sista matchen. Först den här chansen för Dallas och då kommer väl också kvitteringen. Det gör det mycket riktigt. Joel Alemán. Var det inte alls det? Nu är det där målet. Det är Joel Alemán som spelar fram. Och nu ska Alemán in och fira med nummer 22, Andrew Cagley, som är målskytten. Då firas det bland jänkarna på läktarna. 1-1. 23 minuter spelade. Och det är klart man tackar framspelaren i ett sånt läge. Och då deras naturligtvis sig USA. Vad kan BP svara på detta? Det var Lukas Bergvall som fick den där bollen i ansiktet, förresten han ser ut att vara okej nu. Ja, där med snus bollen. Så Torell väl snål med den passningen. Men det är ju svårt att komma igenom där. Reynoldsson. Kommer loss. Jag får en sån riktig lufttur, men spel på boll. Bergvall in till Vinlöv. Hittar Brell. Väldigt fint, har en hel del yta. Har Kanga med sig, har också Mellberg. Väljer Mellberg. Som hittar Kanga som snabbt blir uppvaktad. Och så gör han bara sådär och så är tre stycken spelare borta. Ja, det var otroligt svårt att få grepp om honom. Dallas Texans, det kan man ju förstå. Han är ju ruggigt stark med bollen vid fötterna. Det är som klistrad. Valdes, Mellberg hakas väl upp där, då man tömmer fördel. Då kontras det på läktarna med BP, BP. Där har vi spelat om 25 minuterna som vi har i den här ålderskategorin som halvleks längd. Första halvleken över, 1-1 står det mellan BP och Dallas Texans. Och vi återvänder helt enkelt när den andra halvleken ska starta. Oh, I got this. Exactly.
Ja, nu ska det avgöras här. Mellan de här två lagen, BP och Dallas Texans. Det står 1-1 efter den första halvleken. Vi vet vad som väntar om det är lika läge efter full tid och det straffar. Så har vi inte haft något sånt avgörande under finalerna idag.
Gora här med bollen för BP fram till Valdes. Marco Antonio. Lidlöv. Spel på boll. Visar domaren och Dallas Texans får tag i den. Kan Inanoglu. Dallas får med sig andra halvlekens första hörna. Joel Alemán som spelade fram till Andrew Caglis kvittering i slutet av den första halvleken efter det att Ludvig Torell hade gett Brommapojkarna ledningen på en väldigt fin frispark. Fast situation här då för Dallas tidigt i den andra halvleken. Reynoldsson tvingas nicka ut den till ännu en hörna. Det ska etablera lite press här samtidigt som ska göra ett byte här. Magnia går ut här nummer 29. In kommer Alec Moreno. Cavallius med på BP-målet. Frågan är om BP är med på den andra hans situationen. Det är de än så länge, men här dimper den ner ändå hos Dallas. Så vad han ville göra där, placerade han i bortre krysset. Joel Alemán. Kanga, han kom ju loss där. Där rivs han ju ner och det är ju inte så konstigt att det blir gult kort där för Guy Michaeli. Tröjdragning, famntag och hela fadderullan. Fanns mycket att varna för där. Jadel Kanga fixar den frisparken. Antonio Valdes vid frisparken. Från ungefär den här positionen vi såg Valur göra sitt enda mål mot Tiller tidigare i F16-klassen.
Som söker hjälp, får inte det. Stöter bara på fler Dallas-spelare istället som också kan komma loss här. Just en fin passningsmöjlighet ut mot kanten. Den blir alldeles för brant. Cavallius behöver inte ens slänga sig på den. Kvällens sista final. Så väntar ju lite lokal förankring här. Kungsbacka DFF ska möta FC Djursholm i F18-finalen. Planerad match start 7:15. Sen har vi minst sagt intressanta finaldeltagare även i morgondagens finalpass. Det ska spela 8 stycken finaler. Lerum är klart för final i F15-klassen när de möter Hammarby, och sen har vi ju IFK Göteborg klara för final i Gothia Trophy. De spelar imorgon klockan 15.00 den matchen. Finalmotstånd inte klart. Här är utgången inte heller klar. 1-1 har vi mellan BP och Dallas Texans, men det är helt klart så att det är amerikanerna som har inlett den här andra halvleken bäst. BP kommer inte riktigt igång. Då har vi tredje hörnan här hittills i den andra halvleken. På den här sidan så är det David Olonius som springer och ska ta den. Så att båda de här lagen alltså redan har spelat 2 matcher idag, både kvartsfinal och semifinal. BP vann ju med 4-1 respektive 6-0 i sina 2. Så visst kan någon form av trötthet spela in här ju längre matchen lider. Just nu ser det ut som att BP känner av det mest och att lite mera flyt både i spelet och i steget hos Dallas. Elk Moreno nerriven där, och här kommer de fram snabbt. Cavallius tappar den, och sen är ju Reinholdsson där i grevens tid. Och visst var det väl Cagley igen som var där framme. Jajamän, Andrew Cagley. Som redan gjort ett mål för Dallas alltså. Cavallius inte får bort den, och Reinholdssons brytning är ju vital. Att hålla den här matchen vid lika läge. Så fixar de ännu en hörna. Det är Dallas, Dallas, Dallas. Cavallius enkelt plocka. Petar ner den till Luxemburg. Luxemburg, ursäkta. Det blir lurig att hantera den där bollen. Thank you.
Så där ja. Reynoldsson återigen petar spring. Och han fortsätter. Men nu blir han ju hårt uppvaktad här. Två stycken Dallas-spelare. Fortsatt Reynoldsson. Han får ändå med sig hörna där. En underbar rädd. 70-80 meter han stack iväg där. Lite högre för de två invandrarspelarna i den brytningen då. Behövs lite vård här. Brumman ut där. Han har inte haft en chans att gå på mål. Nicken från Luxemburg. Svårare att få fram bollen här i andra halvlek BP till sin 18-målsskytt hittills i den här Gothia Cup. Jardel Kanga längst fram, nummer 10. Reynoldsson fortsätter här. Så fina takter, den här gången blir han av med bollen. Dallas, kan de straffa BP för detta? Inte riktigt. Istället är Reynoldsson där igen. Ora upp till Valles. Kanga då får inte fatta den här bollen. Kanga får tag i den nu istället när Mellberg gör en liten härlig skarvning. Ora. Sen börjar fram till BP:s målskytt Ludvig Torell. Missen till Valdes. Missen igen med skottförsök. Brumman är med på den. Fredrik Missen som har kommit in här i andra halvlek nummer 8. Med det skottet. Minuter kvar här av matchen innan vi, som det i nuläget ser ut, går till straffläggning. Dagens första i så fall i finalspelet här i Gothia Cup. I den andra halvleken så är det ju bara Dallas som egentligen varit i närheten av att ta ledningen. Missen. Kanga. Han sätter fort där på benen. De här lägena gillar han ju som sagt, men han stöter ju på bevakning med en gång. Mellberg. Reynoldsson. Kommer inte nå den bollen.
Vi kan ju börja spela in så här i det här läget av matchen. När det bara återstår 8 minuter av ordinarie tid, nästa mål oerhört viktigt. Sannolikt direkt matchavgörande ifall det skulle komma från något av lagen. Här är Gustav Renman. Framåt nummer 9 här för BP. Kommer han loss där? Han kommer loss så pass bra att han får fram den till Ersoy. Gabriel Ersoy. Klackskarvningen blir inte alls dum in mot Kaninanoglu. Fortsätter förbi här kan. Jag kan berätta att det är klart med finalmotståndet för IFK Göteborg där i Gothia Trophy imorgon. Den matchen som startar här 15.00, de får möta regerande mästarna Right to Dream från Ghana. Det blir en match som heter Mummare. Den här finalen i P13, så återstår det 6 minuter av ordinarie tid. Berg, lite under press. Marcos Valdes pumpar upp den hoppfullt mot Kanga, som är alltjämt väldigt ensam där uppe, men nu får han dock tag i den. Jardel Kanga petar fram den mot Torell. Där är det farligt som mittback att kliva upp. Ska Dalla straffa dem här? Kaninanoglu får inte tag i den. Ursäkta. Bangura spelar hem till Cavalgus. Uppgivet där lite hos Jorge Morgado. Han försöker nå innan Oglo. Trötthet som sagt lär nog spela in här efter 2 gånger 50 minuter redan i benen inför den här matchen. Han har spelat 145 minuter fotboll idag, de här två lagen. Det blir inget mål under de här sista 5 minuterna. Då kommer de att få avgöra sitt öde i den här turneringen via straffläggning. Missen tillbaka till Luxemburg. Torell. Hellberg till Reynoldsson. Kan fylla på lite här. Kanga får tag i bollen i bra läge. Breddar över här också ut mot lagkamrat som inte riktigt på den här träffen. Gustav Renman. Reynoldsson då. Den tar klockrent i stolpen. Det var Kanga som drog till förstås med vänstern. Nu är det Reynoldsson. Och så tillbaka hos Luxemburg. Så där nära har de inte varit på hela andra halvlek. Ramapojkarna. Jardel Kanga träffar målramen för andra gången då i den här matchen. Hade ju den där rykande frisparken i inledningen av första halvlek som tog stenhårt i ribban och ner.
Och så är det Inanoglu här på väg fram, ganska ensam mot BP-försvaret. Får lite hjälp här då. Kanga. Fint kombinationsspel här. Får Kanga tillbaka den. Ja, det får han. Ska han avgöra här för BP. Jadel Kanga får inte till det med fötterna där. Ja, som sagt, ett mål här nu. Det är ju troligtvis helt matchavgörande. 2,5 minut kvar att spela. Ström här, hittar fram till Torell. Springa på den. Ström plockar ner den. Det ska så ostört. Här kommer Mellberg då framåt. Första sekvensen och sen här andra situationen när Hellström lättar över och Kanga får mer eller mindre prickskjuta med sin starka vänster. Finns inte riktigt. Mellberg, ska han komma loss här? Ska Olofsson avgöra detta? Jon Mellberg! Ja, det är avslutningen här andra halvlek. Starka av de två lagen. Känns som de bara försöker rida ut den här stormen nu. Dallas Texans och tar detta till straffläggning. Byts han ut här också. Mellberg sista minuten. Trampar nissen runt lite grann där. Valdes. Träder den bollen igenom. Skottet tretar sig in! Vilket avgörande! Och visst är det! Lukas Bergvall här nu är det som trycker dit det här. Och han blir helt överbelamrad av medspelare. Som ska fira det här sannolikt helt avgörande på ett målet. Får en här. För en gångs skull så har BP tur med målramen. Den här gången så studsar den ribba in. Inte ribba eller stolpe ut. Det finns ju knappt någon tid här för Dallas att spela på. BP. Oj, den där blir våldsam den träffen. Gick det med Cavallius där. Där blåser han till och med av domaren. Bromma pojkarna. Vinner P13-finalen på ett dramatiskt vis. Sista minuten avgör Lukas Bergvall med ett kalasskott. Det verkar okej med Cavallius också. Titta på de här glädjescenerna. Det är underbart att se. Cavallius blir omkramad där också. Det var helt okej efter den smällen i slutet. Brommapojkarna som förening tar alltså sin 29:e titel här då genom tiden och bryter ut sin överlägsna ledning där. Bara på tabellen. Thank you.
festas på både läktare och på plan, samtidigt som stackars Dallas Texans måste kliva upp här på podiet och ta emot sitt andra pris. De tackar varandra lite här och först spelarna. Det måste ju varit oerhört tungt naturligtvis. Matchen på väg mot straffar. Absolut sist. Utan slog han då till. Denna P13-finalen.